Nej, men hallå där. Innan jag börjar, då vill jag bara säga att jag är en mediaintresserad musiker som lägger upp musik och andra videor på den här kanalen. Prenumerera på YouTube-kanalen eller gilla min Facebook-sida så får du uppdateringar om allt nytt material som jag släpper. Alltså, jag gillar både filmserierna om Martin Beck, Johan Falk och Kurt Wallander. Och jag har länge velat se en film med de här tre tillsammans. Kan ni tänka er Johan Falk, Martin Beck och Kurt Wallander i en och samma film? På samma sätt som man har gjort mellan CSI-avsnitten där borta i USA så kan man ju göra lika med Beck, Wallander och Falk. Tänk er att man hittar ett lik i Stockholm, ett annat i Ystad. Allt har en koppling till grov organiserad brottslighet så att GSI med till och med Frank Wagner måste dyka in där och hjälpa till. Nu kanske du säger att både Johan Falk och Frank Wagner har flytt utomlands. Kurt Wallander har Alzheimers. Och Martin Beck har gått i pension. Men tagga ner lite, det är film för i helvete. Jag säger som Johan Falk. Men vad fan. Låt storyn utspela sig mellan några av Falk-filmerna. Vi snackar film och inte verkligheten. I Dallas där återuppstod Bobby Ewing. Hans död var tydligen bara en dröm. Så kunde man fixa det? Ja, då lär man kunna fixa det här också. Om Jocke Hansson eller någon annan av producenterna bakom Falk, Wallander eller Beck ser det här och vill göra någonting av den här idén. Jag behöver ingen ersättning. Det räcker bra med en fribiljett till premiären. Vad tycker du om den idén? Skulle du vilja se en sån film? Skriv en kommentar. Och gillar den här videon, klicka tummen upp. Tack för mig.